vi ute och går, eller jag kom på ett Pokémon stopp här och jag väntar på att jag ska kunna gå in och signera mig. Så kul har jag på måndag morgon. Vi har inte sovit speciellt bra idag, så att jag gick med Fredrik till jobbet och vi är ute och går nu, så att hon ska få sova ordentligt. Hon vaknade klockan 5, så ja, det blir nog en tuff dag idag. Men ja, jag filmar från telefonen för att min minneskort är på att ladda över en massa filer. Så att vi ses igen hemma. Så där. Nu är klockan 10. Och jag har inte sovit någonting än. Faktiskt. Kommer jag antagligen ångra sen. Och den här lilla, hon har sovit av och till fram tills nu. Och nu, vad ska vi åka och göra nu? Vi ska åka hem till lite grejer. Ja, vi ska åka hem till lite grejer. Vill du det? Vill du det? Vill du det? Men först av allt så måste vi... Jag tror vi ska ta på oss kläder. Vill du det? Sådär, alltså jag har typ inte filmat någonting alls. Den här dagen bara flög förbi. Fredriks faste kom förbi och så var Molly här. Och jag tänkte egentligen inte på kameran än. Så att sånt händer ibland. Nu är då klockan 20 över 8 och jag tror att vi ska försöka så smått. Ja, så att vi kommer gå och lägga oss nu. Hon är jättegrinig så vi hoppas att hon sover. För jag behöver verkligen sova. Jag har inte sovit någonting på dagen idag utan jag har bara sprungit runt och gjort allt annat. Så är det. Sådär. God morgon. Det är då tisdag och... Åh, fy. Vi somnade igår runt 11 tror jag hon somnade. Ungefär strax innan. Och sen så... Vad heter den? Tror du hon skulle komma in? Vad hände sen? Jo. Vad heter det? Ja, vi somnade. Hon har alltså... Hon har vaknat i natt 4 gånger. Och sen... Så vaknade hon nu klockan 4. Klockan är typ 5 alltså, så att ni vet. Vaknade hon klockan 4 och... ja. Hon vaknade inte. Jag fick väcka henne för att vi var tvungna att gå vidare och leja. Så var hon vaken nu då en timme. Och så jag har skrivit mitt blogginlägg och så... Vad heter det? Gud, vad har hon fokus? Ja. Så nu ska jag ta tag i tvätten. Jag ska... Typ äta en stund och så ska jag slänga på henne kläder och så tar vi en... För jag antar att hon snart kommer vakna igen så att då tar vi och går en morgonpromenad helt enkelt. Så att hon får sova en sväng utan en massa avbrott.
kom på att vi ska starta en tvätt först för att hon kissade ner skötbordet där uppe två gånger. Sådär, det har gått en timme, klockan är 6. Jag ska fixa och ordna disken och göra en kopp te och lite sånt här. Då får ni stå där typ. Hello, hello. Då har jag ätit lite frukost. Tvätten kanske ska hängas. Freja sover fortfarande så vi valde inte gå ut och gå nu på morgonen. Utan jag får göra det senare eftermiddag. Det går lika bra det. Men nu är frågan om jag ska försöka sova lite. Eller om jag ska gå ner och greja i källaren. Jag gör faktiskt så att jag hänger tvätten här ute istället. Kommer den torka under dagen? För det är ganska kyligt nu, men det är jätteklart väder. Så jag tror att det kommer bli varmt idag. Eller hoppas att det kommer bli varmt. Här då har jag hängt tvätten och nu tänker jag då att egentligen skulle jag gå och sova, men så kom jag på att jag måste ta tag i datorn, alltså den är katastrof, så att jag ska sätta mig här. Så, jag gick ner och gav katten mat. Så tog jag upp. Det skulle jag egentligen gjort imorgon, men nu blev det nu. Får vi se vad du tycker om det här.
faktiskt ner den här. Wow! Nej men, var sitter du? Gå ut på promenad då. Det är så fint väder. Och ja, det går ju typ inte att filma när man har en jävla hund som inte kan bete sig som ett och katt. Och så är jag så trött på henne ibland så jag orkar inte. Alva! Jag väntar på mitt paket från Twist Shake med min mobilhållare. Men nu så ja, tar vi och går den längen. Hallå gamle mannen, hallå gamle mannen. Så där. Då är klockan 4:15. Vi har då varit iväg en stund. Ganska länge. Vi satt säkert en timme hos Fredriks pappas sambo. Ja, extra farmor. Ja. Oj. Nu ska vi ta och laga lite mat. Det blir stuvade makaroner och falukorv. Men jag har nästan gråter i kvar. Jag tänker, åh herregud. Så jag tänker att jag filmar inte det, för det är jättesvårt att se på. Det är liksom basic.
va? Sådär, det är alltså onsdag, klockan är 21. Vi har varit ute och gått, jag vet inte exakt hur länge, jag ska kolla. Det går ju inte fort, vi går ju, alltså det är bara så här vardagspromenad, så jävla skönt. Mer för att inte vara hemma och äta, för det är typ det jag gör hemma, jag äter. Nu ska vi se. Vi gick vid 11:30 och nu är klockan 21, så det är lite över en timme. Och det var för att hon somnade nästan med en gång idag. Så bra. Men nu ska jag äta lite lunch. Och sen så ska vi nog sätta oss och plantera om lite grejer i tanken. Så nu... Nu har jag satt ihop min avokadokärna. Satt ihop. Satt ner den och jag har lagt... lite frön här i blöt. Då ska jag försöka sätta dem sen. Sådär, jag gjorde klart lite på virkningen där borta och insåg att den här lilla, hon har ju sovit sedan 11:30 och nu är klockan 13:30. Så nu fick hon inte sova mer. Hon ska ju sova här nu, kanske vid 3:30 igen, då får vi nog dra det till. Ska du sova länge då också? Ja! Ja! Så... ja, nu ska vi väl amma och leka lite. Så ska vi snart sätta oss och plantera om massa saker. Eller hur, Frisa? Ja!
Klockan är alltså 5:05. Och vi håller på, jag håller på att göra scones. Nu har jag försökt googla den lite för att jag vill ha lite nyttigare scones. Så att nu har jag, man kan göra med grahamsmjöl. Och du kan göra med vetekross i. Så nu har jag 2,5 deciliter grovt rågmjöl. Och sen har jag 2 deciliter vanligt vetemjöl. För att det stod att det skulle vara rågmjöl i alltihopa 4,5. Men eftersom att det här är grovt så kommer det bli alldeles för tungt för bakpulvret att jäsa upp det. Så, och då blir det lätt degigt. Så att, då kan det vara bra att fylla ut lite med så här lätt mjöl som typ vetemjöl eller durum eller så. Men durum brukar ju bli, det blir lite så här segt typ när man har det i bröd. För jag gillar inte att ha det så mycket. Om man gör focaccia så är det så. Och sen så 2 teskedar bakpulver. 1,5 deciliter vad heter det? 1,5 deciliter olja. Och så 2 deciliter vatten. Men nu ser jag att den blev väldigt, väldigt blöt. Så att jag får nog ta lite extra. Frågan är om man ska ta 2,5 då. Och sen som vanligt, alltså det var 2 teskedar bakpulver. Det var lite... men 1,5 tesked salt. Så det är inte så mycket. Ja, precis. Då ändrar vi här för att det här blir mycket, mycket bättre. Så ta typ 2,5 deciliter vetemjöl. 2,5 deciliter grovt rågmjöl. Blanda ihop det med 2 teskedar bakpulver, 1,5 tesked salt. Sen så tar man i 1,5 deciliter olja. Och då hade jag inte, eller det beror på, tycker man, för att man kan ju ha olivolja, men det blir ju lite nötigt och så. Men man kan absolut ha olivolja. Och sen så tar man 2 deciliter vatten. Då får man en sån här deg. Så delar vi den på 3 stycken och så in i ugnen i 270 grader. Tror du det? Det skulle vara lite, lite. I 270 grader i ungefär 10 minuter. Det man ska tänka på när man gör bakpulverdegar. Nu blir det här i vloggen då, men det här, jag kan gå igenom det mer igen i egen bakvideo sen också. Det är att man inte ska blanda för mycket, för bakpulvret reagerar ju med vattnet och börjar liksom bilda bubblor som blir större när det är, och det skjutsas igång sen med värme också. Så blandar man för mycket så får man bort den effekten, så att det är bra om man inte är för mycket och blandar i det. Nu ska vi behöva ha ett bakpulvspapper. Jag har ju mina rosa från Ikea. Alltså jag älskar dem. Så delar vi degen i 3. Så jag gör bara så här. Alltså typ. Plattar ut dem. Så att de har en diameter på ungefär. Vad kan det vara? 8-9 centimeter. Jag brukar göra så att de är. Alltså typ så. Lite större än handflata. Och som sagt, inte för mycket för då förstör man liksom effekten från bakpulvret. En bakskrapa. Gör kryss. Och sen är det bara att vänta på att ugnen ska bli klar där. Den är på 100 grader nu. Så då hallå!
Var Måns där eller? Månsen, kom! Kom, Vesli! Sådär, onsdag kväll. Och det är dags att sova och avsluta den här vloggen. Så jag hoppas att ni tyckte att det var roligt och att ni tittar imorgon igen. Sådär, jag ska precis avsluta vloggen. Så tog batteriet slut på kameran. Jag tänker jag avsluta här på telefonen. Jag hoppas ni tyckte att det var en bra vlogg. Vill ni så får ni gärna kommentera och likea och prenumerera. Så ses vi igen i nästa vlogg helt enkelt. Bye!